I sommar var vi tillsammans med skådespelaren Mikael Persbrandt i Stockholms skärgård ombord i hans Nordkapp Enduro 760. Frågan dök upp om båten skulle kunna vara med i en actionfilm med Mikael. Och idéerna strömmade på. Ja, den kan väl explodera någonstans. För exempel. Men nu skulle den kunna det. Jag har ju kört andra båtar. Vad körde jag som i Hamilton? Anytech. Det får du klippa bort. Jag kan tänka mig att jag simmar mot den med en bazooka. Ja. Ska jag göra en actionfilm i september eller? Det ska jag. På land va? Vi får skriva in lite i sjö då. Eller den kan komma på en trailer och välta på skurkarna. Nej, jag kommer simmande mot båten och så höjer jag bara upp handen och säger till de som är ombord simma eller sjunk, så hoppar de över bord, så hoppar jag ombord och åker iväg. Ja, det är bra. I solnedgången. I solnedgången. Och hur tilltalar man egentligen en Hollywoodstjärna? Med förnamn, efternamn, herr eller mister? Herr Persbrandt lät bra.